Kom igen broder, nu ska vi... Hej. Vi är på ett uppdrag för att fråga om ni vill bli världsföräldrar. Om du gör det så bjuder vi gärna på något i gengäld. Ja, men det går bra. Vi kan väl gå ut med hunden. Nej, ja. Men det är klart vi går ut med din hund. Per kan sjunga. Ja. Mm. Absolut. Sjung upp eller gör någonting. Ja. Vet du vad, om ni går in och sätter er så kan ni få fylla i lite papper här så länge. Är det här sån här hundbajspåsar? Ja, men precis. Ja. Ja. Har du hund? Nej. Du har bara såna påsar. Mm. Okej. Okay. Det är så olika det där. Ja. Hur man gör. En, två, tre. She bangs! She bangs! She bangs! She bangs! Ja, där har vi ett mun. She bangs! She bangs! She bangs! You sticks like a bee! She bangs! Det är improv-koreografi här. She bangs! She bangs! She bangs! She bangs! Det är den enda grejen vi har. Är ni peppade på att göra rent de här hyllorna? Absolut. Ge mig liv där allting färs på mig. Gå mot trädet. Då tror jag att den kommer kissa. Gå efter. Varför har jag... Det här är ju helt absurt. Vi lägger den på lådan. Ja. Så. Tack snälla. Kan inte gå. De måste få spela klart i alla fall. Nej, vi måste gå. Ja, vi går. Tack. Tack snälla. Hej då. Jag trodde aldrig att de skulle sluta spela. Wow, alltså.